Jag heter Anders Andrén. Och bor vid Kronobergsparken. Och hur kommer det sig att du står här idag? Därför att jag jobbar hemma idag. Jag är professor i arkeologi i Stockholms universitet. Och jobbar ju normalt på fiskaltid. Men idag hade jag väldigt mycket texter som jag skulle läsa. Ansökningshandlingar och ett avhandlingsmanus. Och då tyckte jag att det var bättre att sitta hemma. Men innan jag börjar jobba så måste jag gå ut i den fina höstluften. Då tyckte jag att det kunde vara lämpligt.